Ja, hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag är jag väldigt glad i Gladius för det är nämligen så att vi ska kika på Gladius Wireless som är uppföljaren till Gladius 2 Origin som i sin tur är uppföljaren till Gladius 2 och i sin tur Gladius. Men Gladius 2 Wireless då, det är den första i serien som är trådlös. Och det är därför jag är så glad i Gladius i och med att man blir glad att man inte har en kabel. Nej, vi ska låta min tunga vila och hoppa direkt in och kika lite närmare på musen. Tar vi och kollar vad som ingår i kartongen. Öppnar här så ser vi till att börja med att musen faktiskt då ingår. Det är ett stort plus bara det. Men för att packa upp den så öppnar man den från det här hållet. Tar ut hela innanmätet. Ja, vi har en quick start guide. Den behöver vi inte lägga bort den. Här däremot så är ju det som varit väldigt intressant med både Origin och nu denna. Man får nämligen med extra switchar. Det är områdesswitchar som man själv kan byta ut och vi kommer visa hur man gör det sen. Väldigt, väldigt trevlig detalj och ganska ovanligt att kunna göra. Sedan så har vi en liten sticker här för ROG. Den är ju framförallt tänkt att ha i pannan då för när du är utomhus och vill locka till dig folk från det motsatta könet. När du sedan funnit din livskamrat kan vi fortsätta packa upp. Vi har en liten tygpåse här, lite sån här sportaktigt material där kabeln gömmer sig. Det är ju en trådlös variant men vi har även en laddkabel då såklart. Denna är en flätad variant som har de här ROGs egna anslutningar. Micro B på ena och USB in i datorn. Alternativt bara en adapter om du bara ska ladda den. 2 meter lång, flätad, känns väldigt högkvalitativ så kommer nog hålla väldigt länge. Så vi vänder upp den och lyfter av svettskyddet. Lite opraktiskt den här gången dock. Man kommer inte riktigt ner mot... Ja, skitsam. Ja, själva musen då känner vi igen sedan tidigare. Och så har vi vår lilla trådlösa adapter. Även denna är ROG-designad så den har dels loggan och så lite knockade kanter. Om vi tänker att den sticker ut från en laptop säger vi så ser vi att det inte är en sån här ultrakompakt men den är relativt kompakt och framförallt så ser den subtil och bra ut. Kikar vi på själva musen ser vi att den är väldigt lik Gladius 2 Origin. Med andra ord har vi ingen sniperknapp, den är borttagen. Men vi har det här Aztek Maya-liknande mönstret som de använder. Och det här gummit är väldigt bra. Det är bra friktion i det samtidigt som det är väldigt tåligt. Min som jag använt privat i över ett år nu har inte ens börjat bli glatt. Så åtminstone min tumme upp. Sedan så har vi 2 stycken knappar under här. Så har vi samma ytskikt som vi hade på de tidigare mössen på själva primära plasten. Den är ganska grov och matt, väldigt trevlig att hålla i under långa perioder. De primära knapparna är separerade, alltså inte en del av själva höljet, vilket är positivt. Vi har även vår DP-indikator och så har vi scrollhjulet. Vi kommer öppna upp musen och kolla lite närmare på vad det är för typ av switchar och sånt. Mitt på här ser vi att vi fortfarande har genomskinlig plast. Med andra ord kan vi förvänta oss RGB här på loggan. Samma med scrollen har också genomskinlig plast så även där kommer jag förvänta mig att det sitter RGB. Däremot längs kanten här under ser vi att det inte är genomskinlig plast den här gången. Origin 2 hade alltså plast som gick hela vägen runt här med RGB inuti. Den är borta här vilket jag antar är för att spara in på batteritiden. På högersidan, där är alltså en mus som är anpassade för högerhänta så ser vi att vi även här har det här Maya-mönstret. Och har du inte använt en sån här mus tidigare så är den relativt fyllig. Den är inte jättebred men den är ganska hög. Vilket gör att den passar både för att man lägger hela handen på eller om man håller klå och så vidare. För mig personligen passar den perfekt för mina händer. Det är helt subjektivt men får du en chans att testa så skulle jag definitivt rekommendera att prova den. Så med andra ord så är den i princip identisk med den trådbundna varianten Gladius 2 Origin. Och även här har vi det här insjunkna fästet för USB-anslutningen vilket gör att själva kabeln sitter väldigt stabilt. Däremot så har de inte kvar den här låsmekanismen som man har på den trådbundna varianten. Däremot så har man en annan typ av switch här på undersidan och det är för den trådlösa överföringen. Man kan ha den av och köra den trådbunden. Eller så kan man hoppa till vänster och köra blåtand. Och då är det LPBT som det heter, Low Power Bluetooth. Detta gör att den klarar av att hålla batteritiden mycket längre än när man kör på 2,4 GHz bandet som den här dongen som vi kikade på tidigare kör över. Så ska du köra gaming så är det denna. Det är alltså över wifi och då får du lägre latens. Men ska du till exempel sitta vid laptopen bara som redan har inbyggd blåtand och du inte ska gamea utan till exempel arbeta så kan du köra på blåtand för att spara på batteriet. Och nu när vi ändå är här kan vi då prata om batteritiden. På blåtand så har vi upp till 57 timmar om vi inte kör RGB, upp till 25 med RGB på.
Men hoppar vi över till Wi-Fi istället så får vi över 36 timmar utan RGB och upp till 24 timmar med RGB på. Och sätter du den på off så kommer du få upp till 0 timmars batteritid tills dess att du kopplar in laddkabeln här uppe. En annan nyhet med wireless kontra Origin är att vi även fått en ny sensor. Origin hade 3360 men nu så får vi en Pixart PWM 3389 vilket är en mer högpresterande sensor som helt enkelt kommer ge dig ännu bättre prestanda i gaming. Sedan så ser vi även att vi har 4 stycken gummipluggar. Dessa täcker små skruvar under till vilka tillåter oss att öppna hela musen. Så om man bara plockar loss dem lite försiktigt då så ser vi att vi har skruvar här under. Ja, så lossar vi bara på skruvarna så kommer vi kunna lyfta isär hela musen snarare. Kikar vi på hur musen är uppbyggd så ser vi att den har bara en skåra över hela musen. Så den är alltså bara tudelad. Så hittar den här skåran, lossa på den. Så lyfter vi av hela undersidan egentligen. Och på underdelen ser vi att mycket är likt från Origin ifall ni såg den videon. Vi har 2 stycken Kali-switchar här för tumknapparna. Och så har vi 2 stycken omron-switchar för de primära höger- och vänsterknapparna. Och det är alltså dessa man kan ersätta med de här. Anledningen till att ersätta är ju dels för att man kan få annan tryckkänslighet men även för att förlänga livslängden på musen. Det är ofta det vanligaste som först går sönder är ju att de här lilla små kopparfjädrarna eller vad man ska kalla dem inuti switcharna hoppar loss. Så istället för att köpa en helt ny mus så är det bara att byta till nya istället. Innan vi byter switchar kan vi även nämna att det är en scroll från Alperna eller Alps. Väldigt högkvalitativ den också så det är trevligt att se att de använder det som är bäst på marknaden helt enkelt. Den lilla knappen där i mitten är för DP och så har vi själva batterikonstruktionen här nedan. LED där och så LED in i själva scrollhjulet. Och för att återupprepa så har vi då inte kvar den här LED-slingan som vi har på Origin för det hade antagligen dragit för mycket batteri tippar jag på. Och att byta de här switcharna är helt plug and play. Det är bara att lyfta helt enkelt lite försiktigt. De kan nypa lite så man får vicka men annars ska det bara vara att dra dem rakt upp. När du sätter det bak så är det enda viktiga att tänka på att själva switchen, den lilla grå här eller blå på de som sitter som standard ska sitta framåt. Sedan så är det bara att trycka till den igen. Jag ser mina fingrar täcker väl allting men för ner den först och sen så vickar du den på plats lite. Så kommer den sätta sig fint där. Och när du monterar tillbaks den på samma sätt som du tog isär den så är det bara att kicka igång den och kolla på den vackra RGB:n som nu alltså bara är i loggan och i scrollen. Inget kvar runt kanterna. Vi kan även snabbt påpeka att wireless väger 124 gram, 14 gram tyngre än föregångaren Origin som vägde 110 gram utan kabel. Så du behöver alltså fråga dig om de här 14 grammen är värt det för att få trådlösheten. Det skulle jag definitivt säga att det är ifall du är ute efter trådlöst. Den är välbalanserad och har lagom vikt för den här storleken så de extra grammen gör ingenting. Det här är ju dock helt personligt upp till dig. Jag har själv inget emot lite tyngre möss och denna ligger ju i mittensegmentet vad gäller vikt på trådlösa möss. Och som ni ser här så stängs belysningen av när man låter musen ligga still ett par sekunder vilket sparar in på batteritiden. Ja, och det var Republic of Gamers Gladius 2 Wireless och nu kanske ni förstår lite bättre varför jag är glad i Gladius. De har nämligen inte förändrat ett vinnande koncept eller kastat i ketchup i ett gott recept utan de har helt enkelt förädlat en väldigt bra gamingmus. De har behållit formen, de allra viktigaste funktionerna, däribland uppgraderingen av switchen. Samtidigt som de har gett oss bra batteritid och en ännu bättre spelsensor. Och vill du läsa mer och slå till på den här musen så hittar du länk till den i beskrivningen nedan. Annars får jag tacka för den här gången. Hoppas ni tyckte om den här videon. Jag är Johan Pinet med ROG Gladius 2 Wireless, uppföljaren till... Nej, visst. Ja. Hej då!